Hejsan, Tobbe här. Vi börjar som vanligt. Om vi tittar på standard på så har vi haft en imponerande uppgångsfas här. 18 av de sista 23 dagarna har stängt på plus. Imponerande. Och vi har ju med tydligt tagit ut 200 dagars medelvärde och tagit ut oktobertoppen. Och närmar oss nu den här nivån här uppe vid 1350. Där vi har ett motståndsområde då. Även om den har stigit kraftigt så har vi ju den här divergensen som vi måste ta hänsyn till då. Och frågan är om det kommer leda till en rekyl eller bara en liten lugnare uppgångstakt. Och det är för tidigt att säga. Men vi har inga tecken på, så länge inte den här nivån här nere nu vid 1293 tas ut, så navigerar vi för uppgång och köper på rekyler. Så det är inte så mycket mer att säga om det. Och vi har dessutom en positiv spread mellan Standard & Poor och Nasdaq. Nasdaq har stigit 7% och Standard & Poor har stigit 4,5% i år. Det fortsätter. För varje dag i stort sett så är det Standard & Poor som laggar Nasdaq, vilket innebär att placera kollektivet söker sig mot risk när de handlar mest på Nasdaq. Och det har ju den här tabellen som ni kan gå in på bloggen och klicka på jag vet inte hur den heter, överst rubriken kursstatistiken och så där står det. Och då har ni Standard & Poor här, utvecklingen 4,5, och sen så har vi här borta, om ni scrollar bort en bit, så har ni Nasdaq gått upp 7%. Och jag kan se också hur omsättningen då, den steg igår och ligger på 19% ovanför snittet för de sista 3 månaderna. Och det är ju positivt när omsättningen ökar samtidigt som priset stiger. Det är alltid positivt. Vi hade lite födelsedagskalas här igår så jag låter lite seg i skallen, men så är det. Seg på riktigt. Vi ska se. Om vi tittar på OMX så har vi, borde ha där någonstans, ja. Även OMX utmanade ju toppen från den 28 oktober igår och var uppe ovanför, uppe vid 1043. Men sen backade ner lite grann och så stängde det på den här nivån då, 1037, som vi har bevakat länge. Och tittar på MACD så mattades ju MACD av, men med de sista dagarna här så ser det ut som histogrammet är på väg att stiga igen. Vi ska vara medvetna om att vi har ett motståndsområde här uppe mellan 1040 och 1060. Och min målkurs som jag pratat om ända sedan vi var här nere, det var ju att vi ska upp någonstans för den här 1040-1060. Och nu är vi där i princip. Och då är frågan om det finns bränsle kvar efter den här kraftansträngningen som köparna trots allt har gjort. Om det finns bränsle kvar. Samtidigt så närmar vi oss från och med onsdag nästa vecka, så är vi inne i den positiva månadseffekten. Och frågan är om vi överhuvudtaget får någon rekyl innan den här positiva månadseffekten. Rent cykelmässigt så närmar vi oss en tid nu där vi borde få en rekyl. Men som sagt, det är ingenting som säger att det måste bli så. Och sen är det ju så att tas de här nivåerna ut, alltså 1060, då får vi signaler om ytterligare uppgångar upp mot 1140 nivån då. Så att det är bara att hänga på. Men som sagt, sannolikheten blir större för varje dag att vi ska få en rekyl. Men så länge indexet befinner sig ovanför 200 dagars medelvärde som inför dagen noteras kring 1015, så ska vi naturligtvis fortsätta att navigera för uppgång. De sista dagarna, vi ser att vi har haft ett antal gröna kursstaplar här, och vi ser att både öppning och stängning de sista dagarna har legat i den över tredjedelen av kursstapeln. Och det gjorde den även igår, även om vi fick en liten svans på ovansidan. Och den svansen på ovansidan kan ni se ställa till lite grann i inledningen då. Men sentimentet är ändå fortsatt positivt. Vi har ju, befinner oss visserligen vid taket på den här
konvergerande konsolideringsformationen. Så jag ser ju ändå att risken, tajmingen för entré för längre positioner nu, den kan nog inte vara mycket sämre än vad den är. Utan det gäller att vänta in rekylen för att ta position. Kan väl lagom kanske att kliva på för övernattnings, alltså man ska övernatta för uppgångar. Däremot för daytrading så är det inga som helst problem att vara med på de här rörelserna. Men ska man övernatta så ska man kanske vänta framåt onsdag eller så. För det kan mycket väl bli en rekyl. Kanske redan idag eller på måndag eller tisdag. Det var OMX. Om vi då tittar på vad som händer idag. Så ska vi se här PM. Ursäkta. Även idag är jag lite dåligt förberedd. Men det får ni ta. Det är tyvärr så. General Electric. Intressant rapport i USA. Som kommer någon gång före USA-börsernas öppning idag. Och den här parentesen ska man vara väldigt, väldigt försiktig med. Om man nu bevakar aktier som kan påverkas av General Electric. När det står före USA-börsens öppning så kan det komma i princip när som helst under hela dagen. Nu tror jag inte att General Electric kommer att påverka speciellt mycket, men man ska vara försiktig. Däremot försäljningen av befintliga bostäder, den ska vi ta på allvar. Och även detaljhandelsutveckling i december i Storbritannien ska vi också ta på allvar 10.30. Det är de bitarna som vi bör bevaka idag. Och sen, som jag sa redan igår, om vi tittar här på signalerna som vi har nu då, så är det alltså det är svårt att hitta köplägen för tillfällen som jag kan se det. Däremot så ett ögonblick bara, vi ska se, det fanns lite grann jag hittade här. Vi ska se Swedish Match till exempel. Hade vi där nere köp. Swedish Match ser ju ganska intressant ut. Den befinner sig ju sen mitten på 2009 kan man säga, så befinner den sig i en positiv trend. Då fick vi ett golden cross här nere. Sen det gyllene korset som vi fick där, så har alltså aktien befunnit sig i en stigande trendkanal. Lite excesspunkter här och var. Men bortsett från det så har den hållit sig snyggt och prydligt innanför kanalen. Nu är ju då aktien nere vid 50 dagars medelvärde, och det sammanfaller ju rätt så väl med golvet i den stigande kanalen då. Och samtidigt så har vi 50% FIB-nivån vid samma nivå, så jag kan inte mycket väl tänka mig att vi kan få en uppgång från den här nivån. Det som också tyder på att vi ser att vi har haft en ganska brant nedgång sen vi var uppe och noterade 246,40 här nu då för några veckor sedan. Och nu är då aktien nere och effektuerar en så kallad fear zone, som man kan läsa om i den här senaste boken från Torsell, Nilsson och Hellström. En fear zone som innebär att man är contrarian, man köper alltså när de andra är så rädda så att de kliver av, och sen så brukar det då vända upp. Och vi har den här fear zone markerad här i de här bottnarna tidigare då. Men det kan hända att vi ska ner och testa av primärtrenden en gång till, som vi gjorde här i början på december, slutet på november, början på december, för att sen gå upp. Men någonstans här tror jag att vi kan få en vändning upp i Swedish Match. Så det är intressant att bevaka den för uppgång i alla fall. Nu är klockan 8 och jag måste göra färdigt mina egna prylar. Ha det bra så länge. Tack, hej.